all eventuell uppvaktning, blommor och presenter på min högtidsdag ombyggdes vänligt men mycket bestämt. Hjalmar Berglund i Vibyby. Nej, far ända in i Kilsbergen, det är idag. Och jag som inte har hunnit permanenta tofsen. Nu jädra, nu hänger det på gärdsgården. Oj, oj, oj. Men hej! Vad roligt! Välkomna, välkomna! Vad trevligt att sitta. Är ni redan här, va? Är ni så morgonpigga? Oj, oj, va? Jag tycker en del grabbar är bra rödblommiga för att vara så tidigt, va? Vad har ni att för er? Men många kärringar har klätt upp sig, det ser jag ju. Fina klänningar och fina i hår. Jag har inte hunnit någon. Jag har haft strul hela morgon, vad trevligt det är, hörni, va? Fick på mig den här trasan. En del fruntimmer tycker jag är sexiga knän. Jag vet inte, vad säger ni, va? Nej, hörni. Det måste bli 50-årskalas och vi måste börja med att hissa flagga. Jag har inte hunnit med det här, förstår. Har ni sett en hund? Rambo, det är en liten rar tik. Ja, det är kanske konstigt att den döper en flickhund till Rambo, men jag vet inte vad ni säger. Jag tycker hundar, de ska ha respekt med sig, va? Tänk efter själva, om en säger så här: kom och bit dem i benet, fifi. Va? Ingen som blir rädd för det, nej. Hugg dem, Rambo, jävlar vad de springer åt alla håll då. Va? Och det är en sån snäll hund så det kan jag aldrig tro, oj, oj. Hon springer så fort så brukar ha gymnastikskor på sig fast bara när hon löper. Hör ni det, va? Jävla rolig grej, va? Ja, den här ska vi hissa upp så småningom. Hör ni, jag tänkte på det. Det var tur ni inte kom förra vecka. Förstår ni, för då fyllde jag inte år. Nej, utan att ni kom nu på födelsedag. Alla som har med sig blommor och presenter kan ni lägga på bord. Nej, vänta, vi gör så här. Alla som har med sig dyrbara presenter och blommor, upp med en hand nu. Vad fan, ska alla gratis kaffe och tårta, va? Det här kommer aldrig att bäras. Jag vet inte vad vi ska göra. Jo, hörni, jag ska hälsa till, men jag kommer ihåg det nu. Hälsa till alla från Hilda, min lilla käring, och inte himma. Men hon sa hälsa till dem, hon har åkt till Holland på tulpanresa och har vunnit på tulpanbingo i Närkes Allahanda. Vet ni vad det är? Nej, ska jag berätta? Ja, det gör jag gärna. I alla fall, i tidningen, förstår ni, ja, så har det tulpanbingo. Då ska han leta reda på små tulpaner som de gör med runda i tidningen. Och Hilda, hon ger sig aldrig. Hon läser tidningen med förstoringsglas och lupp. Hon går skallgång genom tidningen, ja. Då vann hon i resa och avgång var idag och sa åk och så kommer hon hem nästa vecka. Så är det. Och jag sa till Hilda att vi kunde ha kört kalaset som igår, men då hade jag just satt in annonsen och ja, det var lika bra att inte ni kom igår, det kan jag tala om för er, för jädrar vad det blåste här. Oj, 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 det var halvstorm här i Viby, våra höns la samma ägg 4 gånger, det var nog säkert. Ja, det är säkert. Nu ringer det igen, det har ringit hela morgonen, jag tror det är tv som ringer, det har jagat mig. Vi vill direkt sända min 50-årsdag på tv som de gjorde med Lillbabs, kommer ni ihåg det, va? Hon satt och grinade i ett par timmar det där, det var roligt, det var alla tider. Och jag vet, jo men nu är det här. Hörrni, det är filmkameror lite överallt. Vad trevligt, du borde skärpa till sig, hörrni, va? Alla tider sitter. Då är det inte de som ringer, nej. Då kan det vara Hildas ogifta kusin från Dalarna. För den, hon ska komma ner och hjälpa mig när Hilda är borta och blir små snittar. Vet ni vad det är? Snittar! Små larviga smörgåsar som fastnar i oxeltannar. Det ska ni ha till kaffe sen, ja. Och den, hon kan inte byta tåg, så henne måste jag hämta i Hallsberg på perrongen. För du får vänta, jag har aldrig sittat. Jag vet inte hur hon ser ut. Nej. Så jag sa till Hilda, nu får du säga till henne och ha någon kännetecken. Ni vet så det, så jag känner igen dem när de går tåget på en gång. Då sa hon, ja, hälsa Hjalmar att jag har handväska på vänster här. Och jag till hals, men nu är jag tillbaka på en halvtimme med en 12-13 käringar som har handväska på vänster här. Det är det dummaste jag hört i hela mitt liv. Ja, jag kommer. Ja, en sån här då, då skulle jag behöva ha sån här automatisk telefonsvarare. Hålla på att springa och svara i telefon hela tiden. Nej. Såna här dagar när vi fyller år, då vill ni ju tala med gäster som kommer, men ja, vi får tala med er sen, ni och jag. Jag går och svarar på telefon. Vänta, jag har en rolig grej först. Vad säger ni om det här? Det här är ganska bra. Det är så här. Jag känner en skogshuggare. Vet ni vad han har för telefonnummer? Jo, 33441. Det var bra, va? Då vet den det. Jag kommer om en stund. Nej, titta vad roligt, det kommer mera gäster. Välkomna med, de här känner inte ni.
Det här är mina närmaste grannar ifrån Viby. Man, ni ser glada ut, hörni, va? Och blommor har du plockat i den moner. Alla tiders fina var de där. Jaha, och nu har ni present. Vad trevligt, jag tycker så mycket om att få paket. Käre Hjalmar. Nu börjar talarna. Hör ni det? Käre Hjalmar, nu börjar det. Det här hade vi ju ingen aning om. Äsch, jag har ju satt din annons. Har du redan hunnit det? Ja. Ja, ja. Vi blev ju alla så förvånade. Ja. Får man fråga om Hilda? Nej, Hilda har lämnat mig. Hon är i blommornas land. Ja. Åh, ja. Oh, det var mycket vackert sagt, Hjalmar. Ja. Men känns det inte svårt att så här plötsligt stå utan sin kvinna? Nej, för fasen. Det kommer ett annat frun till min ställe. Ja. Det kommer nog bra. Vad trodde Hilda skulle säga om det? Det vet Hilda om. Det är Hildas ogifta kusin. Hon är från Dalarna. Ja. Hildas kusin, Hjalmar, hur länge? Det tar inte lång stund, hör du. Hon ringde precis nu, vet du. Hon skulle ta en taxi, sa hon, från Hallsberg, för ja, hon skulle komma på kalas så fort som möjligt. Det sa hon. Så du tänker alltså fira din födelsedag tillsammans med en annan kvinna? Ja. Trots Hildas plötsliga frånfälle. Vad bubblar du om, va? Här vilar inga lissamheter om ni tror det. Här är det kläckarna i taket och raka bananer hela dagen. Hilda och jag, vi får ju fira när hon kommer tillbaka. Kommer hon tillbaka? Ja, det begriper du väl för fan att det är returbiljett på en sån där resa. Så Hilda är i livet? Ja. I livet? Nej, nej, Hilda är i Holland. Ja, ja, men flaggan, Hjalmar. Ja, det är knut på trån. Det är så trädligt. Det har det varit flera år. Jag rycker och sliter i de här snörerna. Hon fastnar ju där jämt för mig i alla fall. Det är så trädligt. Jag har gjort en uppfinning, vet du. Får den inte upp flagga, då får den sänka stången. Jag tycker att... Ja! Jag vill ska leva, jag vill ska leva, jag vill ska leva. Tack, gratulerar jag. Ja, ja. Ni är Hilda är borta sådär. Jag vill tänka på hönserna. Jajamensan, jag har tänkt på hönserna. Ja. Har du gett dem riktigt med mat då? Nej. Ja, men du har väl tagit in äggen i alla fall? Nej. Har du släppt ut dem någon gång då? Nej. Vad har du gjort då? Ja, det sa jag ju. Jag har tänkt på dem. Det har jag gjort. Nej, Hjalmar. Jo. Nu får jag ta och hjälpa dig. Ja, gör det. Jag går och släpper ut hönsen. Släpp ut dem. Ja, så det är bra. Så kan du gå och byta om. Jag måste klä upp mig. Det är din födelsedag. Ja, grabbar. Ska vi ta bort staketerna? Ja, ja, ja. För att det är mycket folk, förstår du. Jag tänkte vi skulle dansa i trädgården. Ja, du vet, det kommer en sån här svensktoppsorkester och spelar. Så det kan bli roligt. Ja. Vad ni jobbar, grabbar. Va? Har ni tänkt på det här? Det finns två sorters människor i den här världen. Va? Dels är det de som vill arbeta. Och dels är det de som låter dem göra. Ja, det är bra. Kör på, grabbar. Livet på landet är hönsgården som måste skötas. Livet i landet är hönsgården fast i kubik. Jag läser min tidning, lyssnar på min radio, tittar i min tv. I Sverige kacklar många höns och grymtar några svin. Händer att jag blir ledsen ibland och besviken. I Sjöbo bor människor som du och jag, som vet att man kan inte rösta om medmänsklighet, men ändå så måste man göra det. När svaret blev nej, bestämde jag mig. Stiga upp mot mig.
massa, mina damer och herrar. Känn ni varmt välkomna till Lillminnenas. Ikväll så är det vi, Bert Allers och Gullan, som står för dansmusiken och underhållningen på kalaset. Hoppas att alla ska få det riktigt trevligt. Vi vill inleda med en låt som heter Minnenas pärldraperi, som vi har hämtat från vårt sista album, Kramkåta låtar 14. Den här ligger redan på alla listor, så ni kommer snart att förstå varför. Än minns jag gårdens gamla slitna grind. Jag såg dig komma genom ängen, där man vill säga far var sen länge blind. Vår trogna tik var gravid, och mor jag undorka en tår från kind. Mjölka kon och grädda katten, sen gick hon och hängde sig på våran vind. Och jag fick sjunga med farbror Sven. Det var kärlek från första stund. Du var så söt och hade blommig sommarklänning, och din hy var blek, du hade ett väskort på och snus i mun. Men det var kärlek. Tja-la-la-la-la-la-la. Tja-la-la-la-la-la. Nej, vänta, nej, vänta, vänta. Vad sjunger ni? Na-na-na. Det kom ju överens om i bussen. Nej. Står ni och sjunger na-na-na, na-na-na? Ja. Nej, det ska ju vara tjalalala. Jaha. Det hörs ju på text, det är ju ett djup i texten. Ja. Kan man inte stå nanna in? Nej. Jävla småtomtar. Nu får vi ta om det här. Ja. Jag räknar in nu, för alla måste börja på en gång. 7, 2, 12, 13, 7, 4, 4, 3, 7, 6, 2, 8. Tjalalalalalalala. Du måste sjunga kyrkklockskling. Varför det? Jo, det ska rimma på vigselring. Vilken då vigselring? Jo, i andra raden sjunger du vigselring. Då måste du sjunga kling. Ring och kling är rimma, inte ring och klang. Nej. Det är ju rim för fan. Jaha! Ja! Ensam på livets stig har en vackant där av tangar.
Det är svårt att välja kläder när ett opålitligt väder bjuder både sol och regn i dur och skur, eller hur? Men på scenen i revyer är det flott med paraplyer. Fast om regnet slutat, hur ska man bli sur? Jo, det vet vi. Det är bara att le och sedan låtsas som det regnar. Det är ingen idé att sjunga Singing in the Sun. SMHIs väderskval är ett ädelpekoral som Sifo sväljar barometer när vi går till bal. Men de bara ler sedan låtsas som det regnar och lovar solsken procentenheter. Men en trolldränkte Västerbergeffekten, ja, de är blåsta på konfekten sen de gröna slagit ner liksom en bomb. Regeringen ler och bara låtsas som det regnar. Ingen affär är så besvärlig som man tror. Foten Karlsson och hans bror Fält har nu mer öppet jour. De är snabbköpskassörer i kvarteret där vi bor. Men de bara ler och sedan låtsas som det regnar. Man mår så gott under ett torrt och S-märk paraply. Efter maken får man leta, fråga bara Anna-Greta. Lilla Petronellan ifrån Plaskeby. Där är det bara att le och sedan låtsas som det regnar. Det är ingen idé att sjunga Singing in the Sun. SMHIs väderskval är ett ädelpektoral som Sifo sväljar barometer när vi går till val. Men om bara ler och sedan låtsas som det regnar och lovar solsken och procentenheter. Men en trång drängte Västerbergeffekten, de blev blåsa på konfekten sen de gröna slagit ner liksom en bomb. Vad trevligt att se. Jag tänkte på er när det började regna, hörni. Jag tänkte, nu blir det trevligt väder. Nu står ni och blir fuktiga. Det var lika när ni kom in i värmen. Det är säkert, förstår. Jag var nere i källaren. Jag tar ju upp en flaska. Jag tänkte att vi skulle ha något att värma oss med, va? Jag tar ju upp en flaska svart vinbärs. Saft, ja. Jag läste i tidningen nämligen att det smakar apa om den svenska potatisen. Beror nog fasen på hur den lagar teet, va? Jag har lite experimentverkstad här nere, förstår ni. Jävlar vad det bubblar. Ja, i alla fall. Hörrni, ni dricker väl inte Amadeus, va? Ni vet, det har ni vana för på Systembolaget. Det får ni, det är farligt. Det korkar kan smälla hur som helst på Amadeus. Det ska ni byta namn på nu, har ni hört det? Explorer ska det heta istället. Ja, det tycker jag är mycket bättre. Jag tror att den måste höja ett varnande pekfinger för alkoholen, det är säkert. Det räknas som droger. Det tänker ni inte på, va? Lite nya tider. Alkohol idag, vet du. Droger det säkert, va? Kommer nog Ben Jonsson på OS? Han var drogad, förstår du, va? Han sprang 100 meter för fort, va? Så nu kan han inte ta sig en kaffekask längre. Nej, kaffe med dop heter det numera, det har jag ju. Och jag kan se alla sportsändningar på tv. VM i socker utan fördröjning och någonting. Och jag kan se Davids kup. Jag har anabolantänd på taket. Ja, det ska han ha, det har jag. Och sen har jag, ifall jag skulle dricka någon gång, sån här alkometer, ni vet, som en blåser i, så, ja. Och min granne, Holger, han visste inte vad det var. Nej, hörde, vad är det där, sa han? Alkometer, vad är det för någon, va?
Ja, jag talade om för som det var. Det här är en apparat, sa jag, som talar om för dig när du har druckit för mycket. Jaha, han sa. En sån har jag varit gift med i 30 år. Han har ingen aning om sånt där. Inte tufft. Nej. Jag var på sån här läkarkontroll, vad heter det? Vad heter det? Hälsokontroll, sånt där. Ja. När det går igenom, vet ni, hela skrovet. Och doktorn, han gick igenom mig noga, så sa han att det kunde bero på mitt drickande att jag har så oregelbunden puls. Och det är märkligt, för jag dricker jävligt regelbundet. Alltså. Jag vet inte vad han menar med det, va? Vi ställer undan flaskan. Jag kan inte hålla på att tala om det här hela tiden heller. Det går ju. Vi får köra mjölk. Mjölk är nyttigare. Vi kan köra mjölkprovning, va? Det har jag aldrig på tv. Vinprovning, har ni sett det på tv när han är med från Grytvittan? Han, Carl-Jan Granqvist, har ni sett honom? Har ni gjort det? Va? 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 Ja, ja. När han är på tv. Det är märkligt när de provar vin på tv, va? De bara gumlar och gumlar. I Sverige är ju aldrig det där, va? De kör runt med det. Får jag något att dricka? Jag sväljer fort som fan. Ja. Men ja, alla nu. Nå. Om han var med nu och hade mjölkprovning och ryckt upp ett lite för Arla, det kan ni nog behöva. Då skulle han komma in kanske genom någon pärldraperi eller något. Han kanske har fräck på sig, det vet ni inte, för han brukar vara stilig. Ja, kommer han in. God afton, mina damer och herrar. Och känner varmt välkomna till den här mycket spännande mjölkprovningen. Det är svårt att härma honom, hör ni, va? Han talar ju dialekt och jag talar ju rikssvenska. Men i alla fall, jag ska göra så gott jag kan. Ja, då vill jag börja med att prova på den här mycket intressanta mjölken här. Och så gomla. Den här mjölken har en väldigt fin kropp. Ja, jag känner tydlig smak utav bladmage, löpmage och vom. Alltså, ja. Ingen botten så att säga det heller, nej. Det är som en kontamination. Det är som en sammanblandning utav gödselhög och faluröläggor här. Ja. Det här skulle jag tro är i standard Arla. 89. Jag tror att datum stämplat. Jag ska ta det med. 4 mars. Sista förbrukningsdagen, 11. Ja. Och nu vill jag jämföra den här mjölken med den här andra sorten. För den här ska också, förstår ni, vara väldigt intressant. Vi ska ta oss... Fy fan, kärnmjölk. Det är det värsta jag vet. Skicka mig, va? Hör ni, nu knackar det. Trevligt. Kom in. Nej! Tjenare! Vad roligt, nu kommer de från pressen. Ska du ha bilder? Ja, men jag kan hitta några balla miljöer. Balla miljöer? Jag kan inte sitta på stolen här så tar du kort sen. Bara. Nej, nej. Jag ska ta några häftiga plåtar för lektyr alltså. Hajar då? Va? Lektyr? Mm. Nej, vadå? Va? Mm. Jag har en egen brallis med mig. Va? Du, kissen, du har ingen schysst binge man kan rulla runt i. Du får du titta ut i svinstia om det möjligen kan vara något där som... Jag menar en säng alltså! Jag sa säng! Mm. Hilda och jag har sängar uppe i sängkammaren. Ja. Då går jag upp och kollar, kissen. Jo visst, men ska du inte ha kort på mig? Nej, nej, men... jag går upp och kollar. Jag trodde du skulle ha kort på mig, va? Jag trodde de kom från året runt eller tidningen Land eller något sånt där, va? Nej, vi får titta på presenten så länge. Jag förstår inte vad han tar dem. Ni förstår, alla grannar har samlat till mig. De har gått runt med listor. Ja, i 3-4 veckor, förstår du. Och många har skrivit på. Det vet jag, för jag har hjälpt till själv. Ja. Och så har de köpt det här för alla pengar som jag har fått in. Så har jag fått det paketet. Nu ska jag titta vad det är och sen ska jag tala om för er sen vad det var. Jag är så nyfiken, förstår ni. Nej, titta! En slips. Ja, men den är snygg. Den här är rar, det ska jag säga. Just en sån här slips, förstår ni. Det har jag faktiskt önskat mig i hela mitt liv. Nu, kommer du in genom den här dörren nu igen? Jag ramlade ut genom fönstret. Ja visst, fasen, jag har en blind balkong där uppe. Gick du ut på den? Du har inte sett Lena. Nej, jag har inte sett någon. Lena? Vilken Lena då? Minnar du Lena Philipsson? Den där människa som ser ut som en lampskärm. Va? Du hajar ju inte ut var. Nej, jag hajar. Det är ju min modell. Ja, modell. Kexet. Kexet som jag ska plåta i bingen. Ska du plåta kex? Mm. Vill du låna en mandelkubb utav mig också? Det har jag hemma. Jag menar strippan alltså. Strippan. Ja, men jag förstår inte vad han talar om, va? Strippan.
kappa och lektyr och modell. Jo, vänta. Han har någon jädrans nakenmodell, hörni, som han ska ha kort på i våra sängar. Och, ja, vänta! Nu blir jag nervös, förstår du. Nu kommer en nakenmodell. Det här har jag aldrig varit med om i hela mitt liv. Förstå hur det är med nakenmodeller. Tror ni de går nakna jämt? Vänta! Vänta, jag är inte klädd heller. Jag måste ha problem. Ja, kom in! Kom in! Jaha, det är här jag ska vara. Nej, du ska vara där uppe i bingen. Va? Ja. Hajar du inte? Du måste upp och lägga dig i sängen på en gång. Kör. Ja. Jag går väl upp och packar upp lite. Ja. Så får vi sätta lite fart. Ja, vi och vi. Jag är inte säker på att jag kommer att få vara med, förstår du? Vad är det där för prat nu då? Det är ju du som är huvudpersonen. Är det? Jag begriper det inte. Säger du det? Det sa han inom. Inte ett dugg, sa han om det där. Men det var bråttom med dig, det sa han. Det är lika bra du sliter åt i alla kläderna på ingång. Spritt språngande av, för det ska det vara. Och springer upp och häver dig i vingen. Men vad är det du säger? Begriper du inte att du måste strippa? Du förstår du? Du måste vara lite häftig, förstår du? Kör med bomberna, för fan. Med bomberna? Ja, annars blir det ju inga häftiga plåtar. Är inte du Hjalmar Berglund? Jo, det är jag som är Hjalmar Berglund. Men jag vet vem du är. Du är ett kex som heter Lena. Stina. Ja. Flink Stina heter jag, ser du. Och det är jag som är Hildas kusin ifrån Dalarna. Vad roligt! Tänk att du är som helst repetisemodell, hör du nu, va? Men vem är det som har sagt det? Ja, han sagt. Han har varit här två gånger som ska plåta. Plåtslagaren, han är där uppe. Jaha, och du, han ska jag omedelbart ta och tala med, du. Tala med honom. Och du, ropa på mig om jag ska vara med på några bilder, va? Du. Vad är det som händer nu då, va? Ja, du. Han ramlar ut genom fönstret. Nu igen? Ja, och skickar du upp någon mer som det karslok, förstår du, så åker han med ut. Hörn. Det är synd att inte Hilda är hemma, så ni aldrig får träffa henne. Och är så stilig och avanta. Ni förstår, hon är så stilig. Hon har gått på det här frikis och svettis. Och ja, kanske mest svettis. Men i alla fall, vad är det? Ja, och köptes ni blank overall som de har när de tränar joggar på tv. Och ni har klämdes in i den där. Hon såg ut som en salami ungefär på en vis. Ja. Och så läste hon i tidningen om amerikanska filmstjärnor som gjorde såna här ansiktslyftningar. Ja, det skulle hon göra det med. Och är så jädra snål, Hilda, förstår du? Ja. Och hade inte råd att lyfta ansikt och fick sänka kroppen istället. Och så är det så. Men hon är trådsmal! Hon är trådsmal! Hon tog på sig vinterpälsen förra vecka och såg ut som en piprensare. Det var en syn, det kan jag tala om för. Nej, ni skulle ha varit här och sett. Oj, oj, oj. Nu ska vi se. Det här ska vi ha lite. Just det. Så. Men snälla Hjalmar, har du inte bytt om än? Var du skräms? Du har ju kläder på dig. Ja, men det begriper du väl? Ja, nej, vi har talat så mycket här nu och håller på hela tiden. Och du, jag har dragit alla ledningar fel i hela köket. Det är lika bra att gå och hämta vatten. Ja. I de där sandalerna? Nej, i den här hinken. Åh, oh, den här Hjalmar. Ja, Hilda, hon kan då inte ha det lätt inte. Nej, kära söta. Nej, nu ska nog jag ha med en kopp kaffe, jag tror jag. Och en lugn stund efter det här springet som har varit här. Ja. Men tänk ni vad de skriver om det här prins och Rambo och Mikael Jackson och den här otroliga Thomas de Leva. Ja, men får man fråga, finns det ingen normala kara kvar längre? Prins och Rambo. Ja, antingen är det som en mur utan muster eller också är det som en fjärt i dimma. Ja, men var alla vanliga karar tagit vägen? Och en sak till ni. Skulle ni kunna tänka er att göra det där, ja, ni vet det här. Det där, med den här Rambo. Ja, men ni förstår, det skulle ju vara som att bli överkörd av en ångvält. Ja, hur då säger? Ja,
Och tänk hur de skriver om den är prins då. Hur han ålar sig så sexigt på golv och han har då samlag med den här mikrofonen. Ja, det är väl det enda han får nöja sig med den där lilla plutten. Nej, jag säger bara en sak, ja. Tacka vet jag Nisse Lundberg på macken i Avesta. Ja, han är så fin förstår ni. Han är lite lätt gråhårig och mustasch har han. Och på somrarna så brukar han ha ett åker där ljusblå nätundertröja, vet ni. Med ett åker här boxershortser. Med de här Tom och Jerry på. Ja, han är otrolig förstår ni. Jag tror då karna 47 i skor. Ja. Han är gift han och 3 barn har han då. Men ni kan vara säker på att han tankar bil som en gud. Ja, men här är väl en vanlig kare. Ge mig en vanlig kar, om det finns någon kvar. Ibland alla barnrumpor jag mött. Ge mig en vanlig kar, en som är normal. Jo, min flödig nuttar gör mig mätt. Hurra för mogna män. Det vore schysst ifall ni kom igen. Jag må ni leva, men Thomas till leva tänder inte mig. Nej, jag undrar var finns en vanlig kar. Wow, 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 wow. Snabba klipp och skäggstubbe. Tennis, golf och halvklubb. Balti fylla kroppen, boven, buskar, djuper. Djupi, simma som en djupi. En fisk, laska som en fru. Bränner upp sin hud i akvarium. Han är på byter om. Jag kommer på världens idé va. Ja. Hjalmar han har alltid önskat sig att få gå på nattklubb. Ja. Ja, men vi kan inte släppa med honom till Fjugestan nu ikväll va. Det finns väl inga nattklubbar i Fjugestan. Nej men en korvkiosk. Ja. Men gud, vi bygger om köket till nattklubb. Åh, oh, vilken rolig idé. Ja. Ja.
är stor favorit, så bara fortsätt kämpa. Och gör du en flopp, försök att resa dig upp och bara fortsätt kämpa. Om du så gärna vill vara populär, sikta mot stjärnor, ett, tre är du där. Och lite usel kritik får aldrig ge dig panik, nej bara fortsätt kämpa. Jimmy Durante, komiken med jättekranen, ni vet, han sjöng den här låten. Keep on trying. Många i Sverige skulle behöva en glad låt att hänga upp sina liv på. Keep on trying. Ett litet brev skrev Ebbe Karlsson än sen. Lejon som skrev slapp ut ur buren igen. Och tramp i klaver kan drabba fler än Holmer. Så bara fortsätt kämpa. Yeah! Bergling försvann, det får man ta som en man. Och bara fortsätt kämpa. Ubåten smet, det är det enda de vet. Så bara fortsätt kämpa. Din ny lägenhet räcker inte din lön, men är du släkt med Stig Malm får du gå före i kön. Kjell-Olof Feldt och hans gäng vill ha din sparade peng. Så bara fortsätt kämpa. Ja! Yeah! Fortsätt kämpa. Hej! Afton och välkomna till Sånt är livat. Ja. Som är tillbaka igen. Hörni kära vänner, ikväll ska vi ta upp en lite sorglustig historia, får vi väl säga att det är, va? Ja, för ganska länge sedan så ringde oss en herre från Bofors, han heter Bratt. Men det gällde inte en motbok utan en mutbok. Ja. Men denne Bratt ville slett icke förekomma på bild, men han sa... Ja, det gäller en affär. Och det här verkar vara en kanonaffär. Ja. Ja, det var ganska länge sedan, men vi tog genast kontakt med försvarsdepartementet. Och efter 2 års tystnad så la vi på lur. Ja, därför att Roine Carlsson ville inte heller förekomma på bild. Nej. Nej. Så vi fick kontakta chefen för Bofors. Ja, han ville inte heller vara med på bild, eller rättare sagt, när vi fått hans bild, då var han redan utbytt. Ja, då ringde vi till lagbrängarkontoret. Justitiedepartementet. Ja, ja, men det var lika illa där. Ingen justitieminister ville förekomma på bild. Nej, och det är märkligt, för vi har ju så många att välja på. Ja. Så vi fick kontakta Indiens premiärminister Rajiv Gandhi, som sa... Bofors, ja, men det känner jag ju väl till. De gjorde ju en fullkomlig kanonaffär här om året. Ja, nu har vi äntligen fått napp, tänkte vi. Och då fortsatte Gandhi så här. Om jag minns rätt så köpte Bofors Bengt-Åke Gustafsson. Är det du som är Gandhi nu? Ja. Ja, ja, men varken Gandhi eller Gustafsson ville förekomma på bild. Nej. Nej. Istället fick vi kontakta konstitutionsutskottet. Ja, vi talade med Olle Svensson, men han hade inte hunnit bestämma sig för vad han skulle tycka. Så vi kontaktade Anders Björk som sa... Jag har inte någon kommentar. Nej, och när Björk sa det då begrep vi att vi hade fått fel nummer. Ja. Ja. För övrigt så ville inte Björk förekomma bild. Nej! Så vi tog hjälp av advokaten Henning Sjöström. Ja, och det var bra. Ja, det var nog tur för oss det. För då hade vi äntligen fått tag på någon som ville förekomma på bild. Sluta fnissa! Och koja gökar vi, och smitterna förökar vi, nativiteten ökar vi, och går omkring och räknar dagar. 70-tal, vad slapp moral, nu är det andra bullar. Bli gravid är helt okej, bilda familj och gifta sig. Such
Med oss här i afton har vi kommendörkapten Arvid Dopping som ska ge oss senaste nytt i den ubåtsjakt som ständigt pågår i våra farvatten. Oh, välkommen. Tack för det. Ja, hej. Jag har ingen kommentar. Ja, men har ni sett någon ubåt? Nej. Ja, nja, nej. Ja, nja, nej. Vi har haft en indikation. Vi har sett bubblor på vattenytan. Ja. Eller vi känner en gubbe. Ja. Han har sett en bubbla. Ja. Men den är hemlig. Hemliga bubblan. Jaha. Globen. Ja. Globen. Men det är en indikation, det är det. Jaha. Ja. Men är det en ubåt? Nej. Ja, nja, nja. Ja, nja. Nja, nja. Ja, det vi har sagt så här. Ja. Det är en ubåts liknande farkost. Ja. Ja. Tror vi. Men det kan man val också. Ja. Stor val eller två små. Eller kanske ett stim strömmingar bara. Eller någon liten räka. Jag vet inte vad det är. Nej. Men det är ju något där på skärmen. Vi tror att det är någon sorts ubåt. Ja. Ja. Men hur ska ni få upp den här ubåten och kunna fastställa dess identitet? Ser du att jag gör snabba hon nu? Va? Fantastiskt. Såg du den? Ja, det var, ja, det var synd. Ja, jo, vad så? Vad säger du? Hur ska ni kunna få upp en sån här båt? Ja, upp. Ja, ja, du. Har du något tips? Nej, vi ska kunna själva. Ja. Det svenska försvaret, du, de kan man lita på. Ja. Oja. Men det är problem. Ja. Alltså när det gäller gränsdragning på vattnet. Mm. Är det svårt, för gränserna blir flytande. Ja. Ubåten kommer sig på vattnet, de får syn på gränsen, sen går de under den. Ja. Det ställer till väldiga problem för oss. Ja. Men det svenska försvaret, ja, de kommer aldrig att ge sig. De kommer att gå till botten med det här. Ja. Och vi är på god väg. Ja. Usch, vi är många som redan har tagit oss vatten över huvudet. Hur är det själv? Är du torr bakom öronen? Ja. Men vad är det för metoder ni har för att avslöja med ubåtarna? Metoder? Ja. Ja, det enklaste vore att man fick dra proppen ur Östersjön. Ja, det. För att det är så förorenat så att det är bara ubåtar som kan föröka sig. Jaha, i alla fall. Ja. Men då skulle man ha problem kvar på västkusten, och det går ju inte. Nej, vi kommer att ta till metod nummer ett. Fisknätsmetoden. Jaha, ni ska fånga båtarna med fisknät? Nej, men vi kommer att fånga fisk. Jaha. Med fisknät. Ja. För vi tänkte att vi skulle försöka svälta ut dem. För de blir väl hungriga någon gång? Ja. Och då kommer de väl upp. Och då står vi där. Det svenska försvaret står på plats. Med alla våra livsfarliga vapen, du. Ja. Slangbällor och vad det nu kan vara. Ja. Som man vill bjuda på en sådan fest idag. Men det kan gå fel, detta. Då får vi ta till metod nummer två. Sugkoppsmetoden. Ja. Ni sänker ner en sugkopp och så drar ni upp båtarna. Nej. Vi har en sugkopp som vi fäster i huvudet på Roine Karlsson och sen knuffar vi honom. Aha. Ja. Sen går Roine omkring på havets botten. Kopp-Roine kallar vi honom för. Där går det. Ja. Och spanar efter ubåtar då. Om han får syn på en ubåt, då får han knacka på och säga: bra, jag är Sveriges försvarsminister, jag är ute och pryar. Ja. Men om det misslyckas då? Om det misslyckas? Ja, ja, då är man ju av med honom. Ja, det är det. Och då har vi metod nummer tre. Jaha. TV-metoden. Jaha, ni sänder, eller sänker ner en satellit då, så ni kan sitta där och titta på dem. Nej, alltså vi sänker ner en satellit, ja, men vi kan inte titta på dem. Aha. Nej, men de kan titta på oss. Jaha. Ja. De kommer att få se Jakobs stege. Ja. Och då kommer de upp. Nej, då åker de hem. Då åker de hem. De kommer att få en fruktansvärd hemlängtan, för hon är ju alltid med. Ja. Alla Pugachev. Ja, just det. Ja. Men om det inte är en rysk ubåt, det kan ju vara någonting annat. Ja, det vet man inte. Nej. Det vet vi. Vi har ingen aning om. Nej. Om det är en rysk ubåt. Nej. Men det är det. Men det får vi inte säga. Nej. Så det vet vi inte. Nej. Utan det kan, men det är inte säkert att det är det heller. Nej. Men det kan det vara, fast det inte är det. Fast vi tror inte det. Men det vet vi inte att det är. Men det tror vi att det är. Ja. Alla fall. Men den kan vara norsk också. Ja. Det kan vara en liten plåtburk med sugrör bara. Man vet ju inte vad det är. Nej. Det kan vara ett fall för det grå Harlem Brundtland. Hon simmar som en säl, vet du? Ja. Nej, vad? Va? Nä? Men du, varför försöker... Vi kommer att fastställa. Ja, det var det. Ubåtens identitet kommer att fastställas. Ja, just det. Vi måste ta oss ut härifrån. Det blir långvarigt. Men! Ja, du! Jo! Vi kommer att samarbeta med Hasse Tellman. Ja, det här har du ingen aning om. Nej. Vi har tagit upp ett samarbete med Hasse Tellman. Ja. För han är pensionerad, vet du, nu. Så han får köra ring så spelar vi. Mm. Med alla ubåtar. Ja, ja då.
Och snärja dem genom att han kan ställa så kluriga frågor till dem. Till exempel, vilket land var det som vann VM i ishockey kan han fråga. Ja, svarar de rätt på det, då är saken klar. Hur då? Ja, då har de vunnit en LP-skiva. Ja. Kan du inte reglerna? Har du inte haft rätt slutsiffra någon gång? Ja, men du, varför försöker ni inte med sjunkbomber? Nej! Alla våra försök med sjunkbomber har misslyckats. Oavsett då? De sjönk. Allihop! Vi har letat och inte hittat någon. Nej. Och vi har fått en rapport idag. Ja. Idag på morgonen. Jaha. Vi fick syn på ett periskop där. I vår tubkikare. Ja. Och det har visat sig att det var inget periskop. Nej, vad var det då? Ja, det var ingen ubåt heller. Ja, men vad var det? Ska jag säga sanningen? Ja, gör det. Då gör jag det. Det var ett gammalt språkrör från Miljöpartiet. Ja. Ja. Och nu, mina damer och herrar. The rocking meta and the chewing goods. Hit it, boys! Fel igen, va? Det blir så trevligt.
Ni är bara fyra stycken, det ska vara fem. Var är den femte någonstans, va? Det fattas ju nog. Men vad gör du i källaren? Men jag ramlar ju ner där jag förut, ramlar ner. När jag letar efter pengar. Det är en hel timme sedan, ställ dig med de andra flickorna. Klappra med fötterna. Det här är nog för skyddsombuderna, va? Du har väl inte druckit och saft? Nej, nej, nej. Är det säkert? Ja. Det är bra det. Oj, oj, oj. Ballett, två, tre, fyra, fem.